Ja, vad fan. Ja, den här är definitivt till Silvia. Och Carl Philip, måste jag säga. Och kanske Chris. Ja, jag visst. Och framförallt till kungen. Ja. Finns någon... Den här är till den där. Den här ska kastas ut i publiken. Om det är någon kunglighet här så får ni ducka. Vet du fan. Ja, det är Frasses väska. Där. Jag stoppar in den i gitarren. Hur känns det att ha förlorat en kväll i sol, världens bästa kväll? Känns det bra eller? Ja! Det ser lite blek ut. Jag tycker att vi allihopa jublar samtidigt. 1, 2, 3, nu! Du skulle kunna arbeta som presschef för hovet. Jag hoppas på att få en roll hos Chris. Right. Min bror gick i samma... Nej, det var inget. Vad tar du det till, Frasse? En stor kuk, en klen tröst i fattigt hem. Fattigt hem! Stor kuk, en klen tröst i fattigt hem. Fattigt hem! Stor kuk, en klen tröst och stor kuk, en klen tröst. En stor kuk, en klen tröst i fattigt hem. Roffe Alp! När jag var ung och själaglad så träffade jag en mö. Och jag blev så förälskad att jag nästan kunde dö. Fast jag var pank och fol, fri så fria jag direkt och det gick hem. Så... Vi har fått skeppa förr. Det såg en fattig lapp som var gör. Åh, oh, tack. Ja! Stor kuk, en klen tröst i fattigt hem. Fattigt hem! Stor kuk, en klen tröst i fattigt hem. Fattigt hem! Stor kuk, stor kuk är en klen tröst. Stor kuk, stor kuk är en klen tröst. Stor kuk är en klen tröst i fattigt hem. Fattigt hem! Hon började att håna mig och kalla mig för lat. Och sen sa hon nästan desperat. Jag gjorde vad jag kunde för att fylla vad jag fått, men jag var black. Så det känns så torftigt att du lever igen på mig. Vad du har att bidra med, gillar nog i sig. Jag vill inte fylla upp en sådan fattig lapp. Så är jag ju, tack. En stor kuk är en klen tröst i fattigt hem. Fattigt hem! I fattigt hem. Fattigt hem! Fattigt hem! Ja, Mikko, jag tror det är stor och mjuk. Stor kuk är en klen tröst i fattigt hem.
fattigt hem. Fattigt hem. Jag är hemskt ledsen, men sladden räcker inte så långt. Det var viktigast att, det var viktigast att Lea framme fick vara med. Jag har ju stått i kö i flera veckor här. Du har ingen stor sladd. Vad fanns? Du har ingen stor sladd. En lång sladd. Jag syns vilken lång sladd ni har. Så att nu blir det stilt alltså. Är ni med på det? Och grina sök 10 dagar och kunde konstatera att ingenting var kvar förutom 30 spänn av det stora läm. Så svajar han istället sig Tusen tack. Nu måste vi avsluta tyvärr, för det finns ju folk.